jag känner mig inte otrygg liksom. Alltså på min Instagram, jag tänker ju så här, ah, jag är privat, det är inte alla som kan se och så. Men det är så här, även ifall du är privat någonstans och bara delar saker med mina vänner, så sparas det någonstans. Men alltså, jag har ju tänkt på det också, att det är lite obehagligt hur mycket spår man lämnar efter sig på något sätt. Ja, men hur ofta får man inte frågan, vill du att den här hemsidan ska komma ihåg ditt lösenord? Jag klickar i alla fall alltid, jag kommer ihåg mitt lösenord. Slipper man skriva in det nästa gång, men vad gör hon med det liksom? Ja, men det är, man vet inte hur någon annan tar det. Alltså, en kommentar som är helt oseriös kanske någon annan tar på fullaste allvar. Eller en bild eller en film. Och det är där det kan bli farligt, liksom, att det blir missförstånd också. Jag tycker att vi ungdomar är så mycket bättre på att så här, aha, men det där kanske inte var riktigt sant. När det är någon som postar någonting eller så. Vi är vana att se nyheter som vi fattar att det är intressant. Eller en bild som vi fattar är redigerad. Precis, medan det är liksom, eller människor är så här, ja, nu har Trump invaderat Kina. Jag känner mig såklart fri och jag kan göra vad jag vill. Men det känns som att jag måste tänka mer på vart jag går och sådär. För att informera vad mina kompisar ska tycka om att jag har varit på vissa ställen. Som någon annan kanske har delat att jag har varit där. Man förlorar lite privatliv. Alltså, vissa har ju så här en app så att föräldrarna kan se vart man är, så här, säkerhetsskäl. Liksom. Och det kan ju också kännas så här, är det här verkligen okej för mitt privatliv? Ju mer man får veta, ju räddare blir man att myndigheter vet vad det är. De vet, de kan dina bankuppgifter, saker som folk vill få tag i liksom. Ignorance is bliss. Tänker man inte på det, så finns det inte.